Ja, vi tycker det är tråkigt. Definitivt. Och vi hade gärna, eller hemskt gärna, sett Simon kvar i HGF. 23 framträdanden, varav 10 matcher från start i Allsvenskan hos 2011 års trippelmästare HIF, blev det för en av svensk fotbolls allra största talanger, Simon Thern. Men trots att det väntar en ännu större sportslutmaning för HIF kommande säsong, med bland annat Champions League-kval, så väljer han att gå till ärkerivalen MFF. Det är tydligt att det är en klar missräkning för HIF att de inte lyckades få den 19 år unge mittfältaren att stanna kvar. Ja, det har jag haft en väldigt, väldigt tro på Simon och jag har velat behålla honom givetvis. Vi har ju sett Simon som en spelare som vi väldigt mycket tror på och vill ha kvar i HF och utveckla vidare liksom. Och nu går han alltså till värsta konkurrenten, MFF. Ja, värsta konkurrenten. Vi konkurrerar med många klubbar. Vi tycker det mest trist att han inte vill vara kvar i HIF. Och sen så har vi inga värderingar på var han går liksom.